och välkomna med. Idag ska vi ta en titt på några målningar av Fanny Kurberg, en finländsk konstnär från mitten av 1800-talet. Signe Arne Gyllenbergs stiftelse har totalt 4 målningar av Fanny Kurberg och alla ingår nu i den här utställningen Individ och andlighet på Tilska galleriet. Fanny Kurberg är känd för sina landskapsmålningar och hon studerade i Düsseldorf som väldigt många andra konstnärer gjorde på 1850- och 60-talen. Men hon hade sin egen stil och det där ville inte riktigt följa de här officiella riktlinjerna för hur man borde måla. Hon fick väldigt mycket kritik för det och hennes samtid uppskattade inte hennes konst egentligen alls. Här har vi då den gamla eken från ungefär 1872. Och som ni ser här så huvudpersonen i målningen, det här är egentligen nästan som ett porträtt av ett träd. En skildring av en individ som nu bara råkar vara ett träd. Den är ju inte liksom den mest majestätiska eken, utan tvärtom. Här finns en hel del grenar som har kapats av. Den stammen är ganska naken. Den står ensam här bland de här andra träden. Solen träffar den väldigt hårt med sitt ljus. Och det här var någonting som hon kritiserades då för, att hon valde fula träd. Varför måste man måla oestetiska träd när idealet skulle ha då varit att man målar väldigt estetiserade och romantiserade landskapsmålningar, väldigt vackra vyer. Och hon gick då mot strömmen och det här var inte populärt. Här har vi en annan målning med samma tema, Talvisjö från 1878. Och här har vi också ett ensamt träd, men här är den här ensamheten ännu mer påtaglig. Tallen står här och balanserar på en brant. Rötterna hänger ut i luften. Man kan se det som en individ som får kämpa för sitt liv, balansera mellan fast mark och tomhet. Fanny Kurberg tröttnade till slut på all kritik och ungefär vid 35 års ålder så gav hon upp sin konstnärskarriär och valde att fokusera helt och fullt på en förening som hon var med och grundade. Den hette Finska handarbetets vänner. Och den här målningen är då helt från hennes sista tid, Talvisjö alltså. Och på grund av det här att hon avbröt sin karriär så tidigt så finns det inte hemskt många målningar av henne. Det är bara kring 300 som finns. Och vi har då turen att ha 4 av dem i Signe och Arne Gyllenbergs stiftelsesamling.